Klar. Ja. Ja, bra. Nej. Okej. Och så du då? Ja, du är så duktig så. Du är så duktig. Ja, du är duktig. Fattar det så bra. Alltså, gör det rätt, men inte. Ja. Backa. Hon fångar typ en gång av 100. Sitt. Då är det tur. Sitt. Kasta min mun på. Nej, extra. Du måste ju visa att du kan. Det var en massa karameller. Se. Så ja. Och backa. Ja. Ska du säga backa som slänger inte något?